Ollys föräldrar är inte glada över hennes äktenskap med Mackie. Men hon försöker förklara sin kärlek. Och det gör hon i Barbara sång. Jag tänkte en gång när jag oskyldig var, och det var jag en gång som sig bör. Jag tänkte att snart finner jag också en karl, och då måste jag veta vad jag gör. Om man har pengar och fina kläder, om man har kammat och rakat sig, och om man vet hur man uppför sig mot en dam, då säger jag genast nej. Då är tid att hålla huvudet kallt, hur mycket de än ber. Månen vandrar upp mot himlens höjd, båten in i stranden ligger väl förtöjd, och sen är inget mer. Nej, då kan man inte bara ge sig hän. Nej, man måste vara kall och akta sig. Nej, det kunde ju ske något farligt. Nej, då måste man nog säga nej. Nej. Den första som kom var en man ifrån Kent, och han visste att föra sig. Den andra, han hade tre skepp i hamnen, och den tredje var galen i mig. Och de hade pengar och fina kläder, de hade kammat och rakat sig, och de visste mycket väl hur man uppför sig mot en dam. Och ändå sa jag genast nej. Då var tid att hålla huvudet kallt, hur mycket de än ber. Månen vandrar upp mot himlens höjd, båten i vid stranden ligger väl förtöjd, och sen är inget mer. Nej, då kan man inte bara ge sig hän. Nej, man måste vara kall och akta sig. För det kunde ju ske något farligt. Nej, då måste man nog säga nej. Men plötsligt en dag, och vad himlen var blå, då kom en som ej tiggde och bad. Och han hängde upp sin hatt på en spik i mitt rum, och jag kände, jag vet inte vad. Han hade inga pengar och inga fina kläder. Han hade inte kammat och inte rakat sig. Han visste inte alls hur man uppför sig mot en dam. Till honom sa jag inte nej. Då var slut på att hålla huvudet kallt, hur mycket de än ber. Månsken lyste så att allt försvann. Båten drev och drev mot en annan strand, och sen var inget mer. Ja, då måste man ju bara lägga sig. Man kan inte vara kall och akta sig. Nej, då kan man inte.